This holiday, dream leather. Leather from GQ Leathers. For years, Benny Orman, the leather man, has been dreaming and creating with leather. From Sweden, Benny brings a unique and one-of-a-kind talent to North Platte by creating custom leather apparel and motorcycle accessories. But it doesn't stop there. Han föddes sommaren 1950 i Olshammar, en ort utanför Askersund. Hans farbror Börje föreslog att han skulle döpas till Fred efter Fred Astaire och Benny efter Benny Goodman. Så då blev han ju en dans- och spelman. Grattis Benny! Shut up.